Ja, det är gott jämt. Nej! Då måste jag flytta mig från en granat, men han kan stå på den för att han är ju i samma lag som han som har kastat. Det är ju underbart. Helt rätt. Så som det ska vara. Mm. Eftersom du sköt mig ett par gånger där så är helt rätt. Jag måste starta om datorn efter det här, för jag vet inte vad som har hänt. Fan. 18 FPS. Jag vet inte fan, det är ett jävla flipperspel. Fan. Fem, 17, shit. Snyggt, Frank. Jag hoppar ner från andra våningen och landar i en granat. Mm, jag såg det.